Svärd där bakom på fjärde platsen. Gamle då håller fortfarande ledningen. Var är då Norden? Svärd uppe på tredje, Marcus. Riktigt påslag har vi. Står en bil där nere och det gäller att ta lugnt förbi där. Ja, lugnt och lugnt, det vet inte jag har. Fortfarande Kämle då i ledningen. Och där har vi attack från Svärden som letar lucka på Svärden eller på Norden och på Fonda. Marcus Svärden, han knäpprar hejvilt. Så tar han upp jakten på Kämle också. Och där blir det lite karambolat mellan Norden och Svärden. Strappar då på tredje. Före då mot Marcus Svärd, ska vi se. Svärden letar lucka hela tiden här. För varning på 105. Ja, Johansson kommer tillgång med sin Volvo efter den där manjelsen. Och där borta kommer luckan. Svärden är uppe i ledningen och då har jag bara ett stort roll utanför. Och det innebär att han har mycket fans här. Marcus Svärd då, i ledningen. Det kan räcka väldigt långt. Marcus Svärd, om du vinner, går i mål där. På andra platsen får vi in nummer 73 på Kämla, Peter Strömberg. Och sen Fredriksson, Peter, och sen kommer Norden och sen kommer Jimmy Johansson.